Imorgon tar vi emot IFK Värnamo för årets första träningsmatch. Tidigare idag genomförde laget sista träningen inför matchen imorgon. Andreas Dahlén kom inför den här säsongen från Djurgården. Och så här säger han om sin tid i OFF och hur han ser på matchen imorgon och säsongen som kommer. Det har känts jättebra. Alla jag har välkomnat mig väldigt bra. Trevliga grabbar i laget, så att det känns jäkligt bra faktiskt. Och får man från början och hela försäsongen är kanon. Imorgon väntar Värnamo här hemma i första träningsmatchen. Vad har ni pratat inför matchen? Vi har ju pratat lite om att man måste väl hålla ihop laget. Det är tidigt än, så att defensiven liksom. Det är väl det som man börjar alltid där, och det hoppas jag att det sitter först och främst imorgon. Liksom. Att vi håller ihop det där bak och sitter ihop som ett lag. Det viktigaste är att det ska fungera defensivt imorgon? Jag vet inte. Jag tycker väl att det är alltid ryggraden. Liksom, så att man måste utgå därifrån. Sen så får man väl se. Man hoppas att vi sätter dit på mål också självklart framåt. Men som back så vill man gärna att det ska vara defensivt i första rummet såklart. En ny omgivning och ett nytt lag för din egen del. Hur ser du på den kommande säsongen? Det ska bli jäkligt kul, för de hade ju en kanonsäsong förra året Åtvidaberg, så att det ska bli häftigt, och jag hoppas att vi kan få en jäkla bra start och så då tror jag att det kan bli en rolig säsong. Du har spelat i Djurgården och under en längre period på den här korta tiden som du ändå har varit här. Vad är de stora skillnaderna som du ser det? Ja, än så länge ser jag liksom inga sådana skillnader. Alltså visst, Djurgården är ett större lag och så, men sportsligt så kommer ju Åtvidaberg bättre förra året, så att jag vet. Skillnader än så länge, det tycker jag väl inte är någonting. Det är samma nivå. Så att. Vad har du för egna mål inför den här säsongen? Ja, först och främst att göra en bättre säsong än förra året. Och ja, självklart att spela så mycket som möjligt och utvecklas och förhoppningsvis kunna vara med och hjälpa de yngre och ta till steg också.